Vi har andra sporter också, konstsim till exempel. Emma Graf är en flicka som bara är 12 år men som just har varit med i junior-SM i Växjö. I konstsim tävlar man i lag, solo som här i par. Emma Graf tävlade tillsammans med klubbkompisen Angelica Wetterstrand, 14 år. Det här var första gången för tjejerna i junior-SM-sammanhang. Förut har de tävlat i ungdoms-SM, vilket är kategorin för tjejer under 14 år. Programmet för par ska egentligen vara 3 minuter och 30 sekunder, men Emma och Angelicas program var betydligt kortare, vilket innebar avdrag hos domarna. Men de är fortfarande unga och har många junior-SM framför sig. I år kom de sist. Tränaren Sofia Nyström bandar tävlingsnumret och kritiserar. Efter simningen går de igenom programmet med hjälp av bandet. Emma var tidig i de första figurerna och händerna. Men nu har det gått bra. Ja, det var ju där det var problemet. Ni måste ju, du kom upp alldeles tidigt. Så du måste räkna in det där. För du får inte glömma bort att räkna. Nej. Det samtidigt, du gjorde ju bra. Men att du får börja räkna. Du får inte glömma bort det, för det är jättelätt att glömma bort sånt där. Utstrålning är viktigt. Det gäller att piffa upp sig. Vi har en grodman under vattnet, så vi ser alla rörelser ni gör. Och det är rätt kraftiga bensparkar och armtag ni tar. Ja, det är det. Och det krävs ju mycket kondition, träning och allt sånt. Och det är inte bara styrka, utan det är uthållighet att man ska kunna hålla andan och allt sånt. Emma Graf satsar också hårt i solosim. Hon går igenom sitt program in i omklädningsrummet före tävling. Emma Grafs första junior-SM är över. Den här gången blev det ingen final, men väl domarpoäng runt 6-20 som är godkänt. 10,0 är maximalt. Emma har ju många år framför sig.